Välkomna tillbaka. Nu ska vi prata om en person som har väckt ett stort engagemang. Och det är Dawit Isaak som har suttit nu i fängelse utan rättegång. 4610 dagar idag. På Kungsträdgården så står det en cell som är en kopia av den cell som Dawit Isaak sitter i. Och anledningen till det är att väcka uppmärksamhet kring hans fall. En av initiativtagarna är Rafael Edholm som jag har bjudit hit. Välkommen. Tack så mycket. Jag var själv nere i den här cellen och vi ska titta närmare på det och på andra som har varit där lite senare. Och det var en känsla som naturligtvis inte går att jämföra med alla de här tusentals dagarna. Men man fick ändå en känsla tycker jag när man var där inne. Ja, det känns lite så här, det där ljudet av låset som stängs bakom en och det blir mörkt och tyst och hopplösheten som tränger fram. Även bara på den här lilla, det är märkligt, bara på den här lilla korta stunden. Ja, men det kände jag också, vad skulle man göra själv och hur skulle man bete sig och tänka och härda ut? Till det kan man ju lägga dålig mat och tortyr som han har utsatts för. Mm. Vi ska prata mer om Dawit Isaak, men jag har också bjudit in Torsten Flink. Och han ska läsa en text med tillhörande musik. Det här kommer så småningom bli en video som ska uppmärksamma Dawit Isaaks fall. Och sången och låten heter Fågelsång. Här är han, Torsten Flink. Vad jag ser i månsken, vad jag ser med slutna ögon, mina ord, hör dem. Ser du samma måne? Har du fönster där du sitter? Hör du fågelkvitter? Hör då det, om du ej kan se. Fåglarna de pratar säger, vi saknar. Det går en tid, men inuti delar jag din hunger. Det är för dig vi sjunger. Vad jag hör i blåsten, det är en sång om stilla drömmar. Det är en sång som ömmar. Om vi delar drömmen, då kan en gå, en kan sitta och fåglarna får kvittra. Hör du det om du ej kan se? Fåglarna de pratar säger, du är saknad. Det går tid, men inuti delar jag din hunger. För det är för dig vi sjunger. Om en blir tyst, måste vi tala. Vår mardröm, någon annans vardag, det är för lågt, långt under vår radar. Men när det blåser hårt, vi kommer gråt. Och i vinden en viskning, den når mig, pekar ut en riktning. Det är fågelvägen, ovan träden. Det är mycket riktigt. Jag tänker att det blir på riktigt om du kan tänka det. Då är du det. Vi måste drömma stort för att din yta den är trång. De försöker fängsla en fågelsång. Men alla vet, de ljuger. Testar din röst, för den duger. Åh, bror. Se hur vackert den ljuder. Bror. Alla vet. Alla vet. Torsten Flink som uppmärksammade fallet kring Dawit Isaak. Ja, vad härligt. Det var väldigt improviserat. Och du var den sista av alla i raden igår som satt i den här cellen, Torsten. Välkommen hit. Tack så mycket. Båda två. Svara mig. Jaha. Man får då, egentligen skulle du haft blommor också, Rafael. Får säga ja, det tycker jag. Ja, men det är lite så här paid forward. Jag fyllde år i morse och fick den här rosen av min son. Och nu får jag ge den vidare till Torsten. Som grattis jag gjorde på födelsedagen. Fantastiskt rörande insats här. Och, ja, det började som sagt med Martin Schibbye som var först in i den här fängelsecellen i den här musikvideon som är på gång. Då. Och det är en låt som har på att skapa samtidigt. Texten också, jag berättade, det var Daniel Boyashiglo som har skrivit och låten har gjort av Moe Dunebi. Och det här var under arbete, kan Work in Progress? Det är Work in Progress, ja. Det är flera stora artister som är på gång att lägga sin röst här till den här låten. Då. Det är med flera, Anne Brun,
Christian från Fives of Fives. Men hela den här listan är ju väldigt imponerande ju, som du har fått ihop. Ja. Malou von Sivers för att nämna någon. Ja, precis. Vi kan titta på bilder. Mm. Jag vill inte framhålla mig själv, men jag kan verkligen försöka förmedla en känsla av hur det var att gå in i den där cellen. Ja, det här är då i Kungsträdgården och det är Rafael som står där. Och så var det ju intressant just det här ljudet av den här järngrejen som går igen där. Alltså man kände att så där måste det vara. Men man vet inte när man kommer ut. Nej, det är det. Så måste ju David Isak vara det. Och det, min tanke var ju då, hur gör man liksom för att fördriva tiden? För att inte bli galen helt enkelt. Mm. Är han galen? Har han blivit galen? Man vet ju inte. Det, han psyker, eller? Saken är den att man träffade ju på honom 2005 senast. Då var han ute två dagar i tron om att han skulle bli fri. Mm. Och skrev hem så här, nu är jag fri. Du vet. Mm. Och sen på den där då plocka honom in igen. Det är hårt, va? Det är hårt, för då, du vet, hoppet... Till ett fängelse med ännu värre omständigheter. Vad jag förstår, ja, precis. Alltså, nu var det ju väldigt, vi är förskonade från värmen. Här var det ju kallt i den här boxen, men det är också, får man tänka, det är 40-50 grader i skuggan. Du var inne en ganska lång tid själv. Jag gick in själv då, som en första maj. Ja, man demonstrerade första maj, det här var min demonstration. Jag gick in klockan 18.00 och var där till 06.00 morgon därpå. Det var ju också en spännande upplevelse att höra folk som är på väg till allehanda krogar där i närheten. Och själv vet jag, liksom, Sveriges godaste hamburgare Max ligger 20 meter därifrån. Alltså det blir liksom, det blir märkligt. Va? Det blir, men ändå var det ingen som visste att jag var där inne. Och 12 timmar ska jag de facto... Det är inte så här att jag som ska, kan låtsas att jag sitter här. Jag kommer att sitta här 12 timmar. Vad eller, gör man? På, utan att veta när du någonsin kommer ut. Det är ju värt att påminna om att vi satt... alla några minuter och han har suttit i 4600 dagar. Tiden blir märkligt så där, för den försvinner, han hade ingen klocka, ingen iPhone eller någon så här moderna nödvändighet. Och det blir så här, tiden, alltså man fick bara andra saker, va. Och sen är det andra där med att liksom gå och sätta i hörnet, det där som man har fått från överheten, kanske i skolan som jag själv har känt, va. Sätta i hörnet, var tyst. Men vad har jag gjort? Sätta i hörnet, var tyst. Han har inte fått en dom, stackaren. Va? Vad kände du, Torsten? Bara gå in? Ja. Och föreställa sig liksom att sitta ett liv kanske sådär. Ja, nej, det går ju inte att föreställa sig. Men det är inte mycket han har att röra sig på. Men därför är sådana här aktioner väldigt viktigt. Och det är otroligt fantastiskt verkligen, Rafael. Jag blir jävligt impad av att du bara liksom skjuter från höften och gör det här. Men vad hjälper detta? Hjälper inte detta föga när man har med djur att göra? Jag förstår mer eller mindre. Det är människor som har tillsatt sig själv där nere och som talar, jag gör precis som jag... Alltså, kan man säga bara lite kort att han är ju journalist och författare och flydde hit från krig och blev svensk medborgare. Sen åkte han tillbaka och startade en tidning som blev väldigt uppmärksammad där han intervjuade människor om demokrati, frihet och jämställdhet. Och för detta har han nu fängslats tillsammans med många andra. Jo, nej, men precis. För den styrande presidenten som tagit över, han pratade ju om demokrati och sådär. Och ville införa det i landet när han väl tog styre. Men sen har ju då inte det riktigt skett. Walk the walk and talk the talk, liksom. Det är det, va? Men du känner också familjen. Ja, du tillhör hans svenska familj, kan man säga. Nej, men precis. Min syster Yma är gift med Johan som är Davids fosterbror, kan man säga. Hur mår de? Jo, men det har ju varit en hopplös kamp i alla år, va? Och det finns såna tillställningar som till exempel idag, jag fyller år idag till råga på allt, så brukar vi sitta och äta tårta och allting och så här, det är så trevligt och gemütligt och allting. Och jag kan inte låta bli att fråga den person jag är, så här, hur går det med David? Hur, vet man någonting? Och så bara känner man hur de liksom bara ruskar på sig lite grann, så här, det finns en frustration, för det händer inte så mycket. Tänk, vad fan, gör ingen någonting? Kan man inte göra något? Kan man inte liksom lyfta en röst? Kan man inte ge kan ett ansikte? Ja, får man... Ja, men det är som vanligt, får man göra det själv. Nu har ju många... så börjar man där, va? Mm. Men många har ju uppmärksammat liksom, det här, men frågan är, precis som Torsten säger, vad händer? Mm. Och det talas ju mycket om tyst diplomati som Sverige alltid använder. Ja, som kan fungera väldigt, väldigt bra. Man vet, tror att det händer saker? Ja, men det är så här, nu har det gått 13 år. Enough is enough, nu får det väl röka. Ja, och om man gör något, vem vet hur en sån här snubbe reagerar? Det kanske bara är till vissa saker, som aktioner som man skulle kunna göra, kanske bara själv på honom. Liksom. Absolut. Sätt en kula skallen på. Det är väldigt svårt man har med sån här
Ja, alltså inte min människa, utan djurens lagar. Och det är det man alltid balanserar mellan. Ju mer man uppmärksamheter, kanske hårdare straff. Men det har ju också, vi har ju också sett motsatsen. Nej, men så va. Den här låten här med manifestation, det är inte så här skrik och bränn ner barrikaderna och elda upp allting. Det är mer tänd ett ljus lite grann bara och liksom locka till det goda. Ja, just det, den är inte aggressiv i sina ansats. Vi ska uppmärksamma den här videon när den blir klar och lägga ut den på våra plattformar också. Tack. För det är många som har ställt upp. Ja. Tack för att ni kom hit båda två. Ska vi inte vara med en mer? Nej, nu är det faktiskt... Vi har blivit uppvända nu. Ja. Ja, Torsten, nu kör vi. Ja. Det är mera saker som händer. Vi ska fortsätta med ett tema som har varit vårt den här veckan. Att komma ut varje dag, också starka historier.